de kommer ju att slåss mot Jill den här Jonsson, tjejen. Fabulous. Jonsson. Måste ge dig en liten puss för du är så fantastisk. Och jag har till och med förberett en liten sång för dig. Jag sjöng då. I'm crazy in legs. Ja. I'm crazy in legs. Ja. För är det någon som har snygga ben så du, är det du. Va? Och jag. Och du också. Men du har grymma alltså. Ja, jag vill verkligen gratulera också att du nominerade till 3 kristaller. Ja, jag visste inte att du hade gjort tv. Tycker det är fantastiskt. Ja. Men det här Gills veranda, eftersom jag bor i Hollywood, jag har inte riktigt koll. Nej. Så Gills veranda, vad är det? Sitter du på din balkong och dricker rödvin eller vad är det för någonting? Du får berätta. Gills veranda är ett program som speglar countryns genre. Ja. I samhällsfrågor. Ja. Så finns en botten och ett djup. Mm, och det här härligt. Är producenten hey. Agnes Lou Åkerlind. Hey, trevligt. Hej hey, Jonas, trevligt. Ja. Och grattis, fantastiskt alla nomineringar. Så ja, kul. Tack. Hur känns det? Nervöst? Inte alls faktiskt. Jag är så otroligt stor vinnare i bara här ikväll. Jag har aldrig satt min fot där. Fantastiskt. Så att, det är första gången du är på Kristallen också. Ja, faktiskt. Wow. Så att, helt otroligt att ha chans att ta hem 3 kristaller. Det händer ju inte så ofta. Vi måste ju prata stil också, för det här tycker jag är väldigt snyggt. Otroligt snygga. Måste jag säga. Det är supercoolt. Jag älskar den. Vad är det för designer som du har på dig? Ja, det är Lars Wallin-topp och så är det ett par Ralph Lauren-filmer. Ja. Väldigt coolt måste jag säga. Ja, tack. Toppen fantastisk. Ja. Och du? Filippa K. Filippa yeah. K, bra där. Schysst att ni har synkat lite där med byxor, båda ja, två. Tack. Även om jag har sagt innan här att jag är så här, när man går på alla de här galerna, jag vill bara se klänningar. Ja, men ni är vet supercoola. Tänkte, först, tänkte du det? Ja, och jag hade ju självklart med dig Jill, eftersom jag såg din show för ett par veckor sedan på Börsen tillsammans med Lars Wallin. Det var så fantastiskt, jag älskade alla kläder. Det blev kortare och kortare. Och mer ben, så tänkte jag bara, oh my god, nu kommer Jills ben. Men du vet att det där är ju en Jill, sen finns det ju då en annan. Jag har ju 2 Jill. Ja, exakt. Ja, det nu förstår. Är det ju Jills varandra Jill idag va? Det är lite mer påklätt, lite mer. Det är sant. Annars är det ju så, när man har snygga ben, mina är också helt okej. Då vill man ju gärna gå i korta kjolar, eller hur? Så jag är över det faktiskt. Jag hade så, men jag var så obsessed med korta kjolar hela min ungdom. Jag kände mig ganska... Nej, jag vet inte faktiskt. Det är mer en grej. Det är kul att spela på det ibland. Men självklart. Jag är ganska tråkig när det är skinnbrallor nästan jämnt. Det är faktiskt. Det? Ja. Ja, det är så. Ja, men det är supercoolt det också. Men du har alla the best legs. Ja, tack. Jag ska komma ihåg det. Kan vi ta fram dem om det går bra. Sen ikväll. Ja. Lycka till då. Hoppas att ni vinner helt enkelt. Lycka till för många kristaller. Ja, trevlig kväll. Ja, ni också. Tack. Jill Jonsson.